Og så vi kommet til Vangamynd I hessa fyr. Ja, hun en ung kvinne som I løtene hittar vi en ung badnaleie som hun har gjort sammen med mannen hun, Johan og Kodla 4. Velkommen, Rakul Dalsgaard I studiet. Takk for det. Arjen, vi bør prata om Lest og Fast, så skal vi suttje et innslag som I stotten løser nek av tog som Rakul tekst vi. Jeg ble via senda mail og posta at hun vekk SMS'a og benka her stod på Fyrri år hørte vi denne synsja Lazy Cow, og I vikene kom næsta lea I Tjarekul og Johan Dalsgaard. Et badna lea og nevnest Tu ta fista som vi hoksi om. Men nu kjøftet og Dalsgaard tjonene, her var rujkjelet å hoksa om fyrir tøyna. Men farmer og amale driver ut, vidar de ikkje om de slipper vera verandi av bandagernum etla må flyta. Og I sommer blei Rakul Lio som pedagoger, og ta han ikkje passar høner, kalkoner og hundar I famara, eller tekker telefonene og I kringvarspnån, blei tjonene I affæra når til havnar og spela til dans eller kipa fyrir karaoke. Ja, Rakul, hans sangren, du det første som vi husker om. Hvor det som du husker om? Eller hva det første? Det nok Johan, vil jeg si. Hvor det? Tror jeg at 18 og 6 år, så jeg lukket og lukket for å elske. Hva det som Runar begynte det vi nå? Han ren annerledes, og intelligens rundt alltid. Hvordan annerledes da? Altså, det at han, man vet faktisk alt hva det som man prøver å finne på. Altså, så nok ting at ja at man vet kört kvad där när jag bjöd allt ständer uppe och man finner på allt möjligt tror jag spännande. Men det är nog sträva. Vi kvörs kanske men det är snart att allt. Allt allt. Kvar hittas typ är det ju öle motsättningar. Ja, vi tittas och I mimme. Är vi faktiskt fan I mimme vi en av vinkeln tror mig och så möttes vi här på ett och mitt första intryck är ju han var skälla gott. Ikke det første togene og sånne gang, men så ble jeg å hjelpe meg ved leksjon og på studenterskolen og sånne gang, og så ble jeg bergteachen, pura, selv. Men til Rangel Løyna, vi vet at de møttes, da var Johan igjen I Alderdale. Hvordan kan du fettle for en mann som I Alderdale? Hva det som mobilerer her? Vi pleier å si at Här var några, det var så pickat lite in I längt in I ena stunden. Det var gott nog. Vi blev se han var in I stearin. Ta men alltså så sa jag alltså en sån diamant innan nu en alltså. Och det han som är väldigt få fetra. Och jag har faktiskt alltid mött en man som snackar sån och då väl att snacka om känslor som han. Det är lika skrämmande kan man för kanske men tänker han eller en så till att snacka så man länk kväll och förskällsort. Det är fattligt allvarligt för Så det jo aldersmåneren. Ja. 21 år midteltikken. Tenker du helt ikke? Nei, faktisk ikke. Altså, det var kanskje, det var sånn at det ikke lukket nevnt å komme hjem og fortelle foreldrene når nå har vi funnet en young gamle som kanskje sitter fremst I Philadelphia eller et eller annet. Men folk venner seg ved alt. Det jeg vant så vidt det. Og det mine viner faktisk deg. Altså. Helt ærlig, hva søtte foreldrene ikke hadde du kommet hjem og sier det? Ta I møtte jo, eller ta I litt helt det hemmelige enn å tog og sånne gang. Men ta I fortalte dem det. Ta bo I han, på det tørspunktet bo I han og her børs nå. Og han tok nekmedisin fra psykiatriske delt og forskjell såret. Så at det ble en alvorlig krise faktisk, Taima, da jeg fortalte det. Mamma ble veldig, veldig kjett, og jeg minns at hun la opp I kameran om, jeg vet ikke, lunsje. Og så han, det ikke dreimer enn jeg en foreldre at høre til og sånne gang, men så, at han var en av tog, så lykkes som så det at han virkelig tok seg sammen, og han leg I fløskene, han drakk øl til det. Og så leg han fløskene fra seg, og forskjellig så rett, og så her. Så, nå alt løst, så det I øl, ordentlig vel. Så heter det mer som du har drømt om, helt du? Som jeg har drømt om? Ja. Jeg har ikke drømt om en mann, jeg vet ikke, nei. Ja og nei, altså, jeg har drømt om et fantastisk liv, og det alltid jeg finnes. Alvorlig, ja. Og Johan han faktisk den eneste som nærkant jeg vil forelske på. Du, han fytter nok sånn hver som han Johan. Hvordan ser du ut av vi tog? Han som vi har gitt med, hvor er det før, Johan? Fytter han lykkende hjemme av hos, Eisten?
han gick så inte rein sockon hemma, det är inte. Men han han ja han fyllde nek, men vi fyllde eisen bägge nek. Vi då faktiskt rälja väl alltid jag bara plus. Och det är vi att han är öliga vojagiten och allt det att vet att gås för alla söker såna att ta väl i öll för den här och andra fylljast vi eisen till att annars så stannar det bara lustigt. Så tack lägga på också. Men kaffe tonlag damar tar väl alltså i mån till Johan kanske. Jag älskar Johan i tvän. Men han har vuxit med Rönek så jag måste säga så att nu älskar jag Dr. Hook och allt möjligt sånt. Rock and roll. Okej. Okay. Ja. Men tittar jag stå like samman alltså fan tog ni det här för tycker om berget att titta som tre som Luina? Ja, och kära Luiv är realist så snär av vitt tror man väl allt är kreativa och ta stortliga och försäljsorret. Och att jag sänker taffeller och kon öliga lat faktiskt. Lazy Cow, han först sank som vi tar det. Här på vart att vi får upp morgonen och så ser jag att kasta vi gärna och lägger vi ut det. Så för jag sank, jag kom. Och så måste han bara åka med oss mont och är fatt pladask och så sätter vi det. Okej, okay, han följer det. Ja. Du, nu, ja, tonläggren är, kan man sammanbära till om vi så ser ju Leo helt då? Är det en sån försk utgåva att hemma? Ja, kanske det, men ta fyller hon också nej. Kanske då, lite rummet, att han fyller mer än jag fyller alltid. Nu bygger det så i farmare i en kursuär. Saknar du omgång du bojar Louis i hand? Nu är det så rätt smärst att jag arbetar ta en vikna och så är ju farmare det en vikna. Så faktiskt så är det 90 i farmare och 50 i havn. Det passar mig faktiskt strattliga väl. Men folk har också spurt, är det så jävligt ensligt att bygga i farmare? Men, ja, är det inte? Ja, jag plöjer att säga att det är ett baskat till näckmar ensligt att bygga i havn. Så att i havn här man kommer folk ganska, visst det kommer i pappsök så kommer det och så sitter det i en jacka och dricker till mån. Och i mån till farmare så kommer det helt vikskifter och så får man ordentliga relationer, djuprelationer. Du, nu är det så en avvisan vi farmare. Hur ser avviskat att tycken inte att veta faktiskt alltså, att du kvällt eller morgstämmer hur du har bjått om du bygger här eller helt ära stämmer? Det var öliga faktiskt början tar vi så så lösningen nu blev någon så tänkte vi okej hata det hem nå det är ju svin måste bara finna på också annat och ta hade vi faktiskt mentalt stött locken in till att vi färdas där så för ett sång den att när så vaknar vi upp och ta hej Johan finns ju på Facebook kan man få 05 notifications han är finns 05 så är finns några halvfjärs kan folk hade postat ut och sagt du vet och inte med samma åt det kämpa vi gör och allt det där. Ta fram man allvarliga hot lite. Till först är det han är sån fighter och såna gas i rövrische. Men det är att ödlös fältsna som stannar undan om och såna gas som har just att vi tuma ablavi. Men worst case scenario, det hade väl läst ni också om kvad gera dit visst det nu inte för farmare. Ja, det har vi så också om. Så har vi sagt vi slår så allt som att vi har ett matrikelnummer till det första. Så att vi då huxar till och så köper vi dock en jättestor buss och så inrättar vi den och så bygger vi det. Kör vi. I färgen? Kanske. Nej, inte körlig. Det är körlig på stämmen. Men ta jag mötte han, ta jag när jag just en buss. Och kan han i klattan innan vid trä. Så det är worst case scenario. Och det är körlig eller inte. Och så bötn och familj och allt. Bussfamilj som man säger. Ja, vi har inte ordentligt funnit det om mitt attlocken bötn. Det är tjäm. Ja, kanske. Tack för det, Rakul. Själv tack. Att du tog in, Finnur? Jo. Tack för det, Sigrun. Hetta var allt frá dei viku kvöld. Og bara utla løta, så byrja distrin, så gandist og gott fiksifta.